Kära Mats Nylund, jag tror jag hatar dig. Det är någonting vackert du har lurat på mig. Hjärtligt välkommen till en söndag som är fenomenal. Och så här ska jag prata hela dagen, för det är det man gör när man kommer upp i vår ålder. Christian Hedlund heter jag. Jag vet inte vad titeln på mig är. Ravlare, något, slösare, professionell tidsslösare. Och då slösar jag både med Simulant. Min egen. Ja, det också kanske. Jag har med mig Mats Nylund. God morgon, eftermiddag, någonting. Ja, beroende på när någon hasar sig upp ur sängen och tittar på det här. Ja, och här sitter jag nu med en förkyld Magnus Härenstam. Ja, det är det så jag ska låta hela? Det är lite så. Jaha, nu ska vi köra lastbil här då! Mats och jag ska ratta ut på de stora amerikanska vägarna. Ja, det ska Åh, nu roterar Magnus i sig grav. Mats, det är söndag, vad gör vi här? Jag vet inte. Jag tror vi sa att du skulle köra lastbil, va? Ja. Eller menar du större existentiellt perspektiv? Då har jag ingen jävla aning. Nej. Jag har inget bra svar på något av frågorna. Men det verkar ändå som att folk är lite glada över att du är med. Ja, det är ju trevligt och smickrande och svårbegripligt, men... Ja, jag undrar om så här, om folk går in och känner så här, nej, men de ska fortsätta med det här och vill stötta på Patreon så att vi får fler spel. Jag hittade för övrigt att jag gick igenom en gammal back i garaget nyligen och hittade Destruction Simulator på DVD. Så att, men om du vill att vi inte ska fortsätta gräva i den där gamla lådan så får du hemskt gärna, om du har möjlighet, stötta oss på Patreon. Märk din gåva, hjälp Mats. Vi är i American Truck Simulator och tänkte köra i konvoj, så vi är faktiskt i samma värld, men vi har ett problem. Ingen lastbil. Ja, för att du har ingen lastbil, och dessutom är du en annan var är du nu igen, va? Francisco. Tog att starta om, för min cloud save var borta av någon anledning. Ja, just det, du är där. Så att vi kan inte åka i min fina lastbil, eller jag kan inte köra min lastbil, utan vi får ta snabbjobb. Och de har uppdaterats för mig nu. Hjälp. Nej, vänta, det har de inte alls det. Så vi ska ta snabbjobb ifrån samma ställe och åka åt samma håll. Är det som är tanken? Ja, jag tror det, va? Här har vi... Vad har ditt högst upp som du har? Car parts. 16 000. Car parts. Sacramento. I Sacramento? Nej, är det i San Francisco eller Sacramento? I San Francisco, till Sacramento. Nu får vi se. Car parts. Ja, bildelar. 16 000 pund. Mm. Och det betalas $3,689. Får du mer för samma jobb? Vad får du då? 4. Ja, men du har ju skills, det har inte jag. Jaha, ja, det är det. Gud, jag har inte startat det här på säkert, du vet, 5 år, det här spelet. Så att, men vadå, jag hade ju en liten industri på gång, men den är borta. Den har försvunnit ut i etern. Men vadå, så att, betyder det här att vi kommer transporteras till samma ställe och åka åt samma håll? Borde vi göra. Jag hoppas det. Det är San Francisco, slut i Sacramento, så det kanske är 2 olika ställen att hämta och lämna, men det får vi reda ut. Och det regnar, och jag sitter i en lastbil. Ja, jag med. Var är du? Jag ser du. Var är du? Vänster. Vänta. Vadå till vänster? Va? Är det inte du som står till höger om mig? Jo, men det finns ingen lastbil till höger, till vänster om mig. Inte. Kör en bit. Det är att jag måste växla upp först. Kör. Kan vi köra nu? Va? Jag hör en lastbil, men jag ser ingen. Ja, nu kom du! Från ingenstans! Wow! Där är du! Okej, vänta, jag ska hoppa in. Ja! Va? Gamla gubbar på vägen! Nu du! Då åker vi, förut när jag gjorde det här, vindrutetorkade var det då? Ja, det var en bra fråga. Är det där lampor? Det regnade så farligt, det går nog.
Men vänta, där är blinkers. Jag kör ju med min... Där är helljus. Där är farthållare. Signalhorn, luft, ljustuta. Vindrutetorkare. P. Varför P? Vipers. Okej, okay, jag köper den. Vi rullar. Blinker. Oj. För det här fanns inte när vi, back in the day. Utan då var det ju moddar, va? Ja, vi körde ju en moddad Pro-truck, va, med multiplayer. Ja, det gjorde vi, ja! Ja, men det fanns inte inbyggt. Du sket i stopplikten, du. Vilken? Uppförsbacke, kan jag stanna där? Kommer jag aldrig iväg. Brandbil. Forskningen. Nu. Red light violation, nej. Vadå? Vad gjorde du? Körde du mot rött? 30 här. Okej, okay. Farthållare på. Ja, den modden vi körde, men var det inte då att det var en öppen server så det var massor med folk på också? Det kan vara panik. Oj. Jag minns. Och så minns jag att jag ville aldrig göra det igen. Men det var ju lite folk som körde lite konstigt. Nu var du diplomatisk. Ja, men ställ dig inte i vägen. Jag ska upp och mot... Sopa. Det var han som ställde så... Släppte han fram mig, vilket var snällt. Men han ställde sig jävligt illa. Ser du på kartan där? Nu så. Kan du trycka gasen i? Åh, du, vad tungt det var upp här. Det händer inte så mycket när man gör det. Nej, det gjorde det inte. Och du, påfartsträckan var fan ingenting. Jösses. Jag vet. Rasa på här framme, får vi se. Du är där bak någonstans. Du bör låsa upp differentialspärren vid vanlig körning. Jaha, och så försvann den. Okej, okay. I don't give a shit. Jag kommer göra det. Disper på den här. Och så vi, dessutom är det simulatorsöndag. Vi är gjorda för att göra folk arga på att vi gör fel. Ska vi se här, om jag försöker komma upp i 50 någonting. Lägga mig på... Det var i vägtull. Oj då. Ja, men det är grönt, det är lugnt. Har du fast... Fast pass. Ja, jag antar det. Fasta pass. Inte sakta ner här. Och, bro nu, ja, där. Oj, ska vi åka över den? Det var ju lite fränt ändå. Ja. Och det var bara 40. Okej, ja, det gör man nog, va? Ja, du, jag ligger ändå i 35. Så det är någon som ligger framför mig och sölar här. Nej. Jag kör om. Jök. Ska vi se? Raca med lastbilarna. Kom igen då! Kom igen! Nej. Det ligger ju 40. Ja, fan. Det där påminner mig om när vi åkte på dödens motorväg i Indien. Och då låg det två lastbilar så här. Och de försökte köra om varandra. Det var bara det att då kom den tredje lastbil och försökte köra om. Så att det var så här, hela motorvägen var blockad av tre lastbilar. Så alla, de tvingade ut trafiken som åkte åt andra hållet ut i diken. Healthy stuff. Oj, aj, oj. Ja, det svängde lite där. Ja, det var där kom det en skarping. Men nu är det 55, va? Ja. Going 55. Nu kommer börja med de här bilarna. Jag är uppe i 47 i alla fall. Är det 55? Ja, snart då. Du hade lite mer farthållaren. Där, jag farthållar. Med kaffet, upp med fötterna på instrumentbrädan. Kör du med någon sån här traktorkontroll nu, eller? Nej, jag kör med handkontroll. Ja, det gör det, som jag. Men du som... Jag hade en diskussion när jag körde Eurotruck om... För nu, vad är det här? Det här är typ 10 år, 11 år gammalt eller någonting nu. Det här är väl nyare. Eurotruck kom först, ja, just så kom det här ett par år senare. Men tekniken bakom känns ju verkligen 10 år gammal. Ja, det gör den ju. Men det här är ju lite modernare. En uppdaterad version av motorn. Och sen när de släppte det... Så klagar ju fansen på att för litet, skala var för liten. Ja, just det. Och eftersom de hade tjänat så jävla mycket pengar så gjorde de bara om spelet. Oj, här kom en sportbil och ska tränga sig in. Han kom på din högra här. Ja, gör den. Han såg ut som en Mitsubishi. Gör den en som... Nej. Men... Nu är jag oklar på vilken fil jag ska ligga i här. Ja, vad stod det på skylten där då? Det stod right lane och så hann jag inte se. Du byter alltså, okej. Okay. Får se. 65 nu. Lycka till.
Vad står det där? Trucks 55. Åh, jag ska inte åka in i rumpa på det. Det ser ut som vi ska höger här, va? Ja, det gör det. Napa Valley. Men skulle liksom ett uppdaterat Euro Truck 3 kunna... Nu har de ju tjänat utan att vara sitt Games as a Service, så har ju de gjort ett bra spel som har hållit. Ja, de tjänar ut på expansionen och släpper ju massor med expansion. Ja, men skulle det vara dags att liksom uppgradera till typ Unreal 5 och göra ett nytt Euro Truck? Ja, kanske. Jag menar, konceptet funkar ju uppenbarligen. Ja, gud ja. Det är ingen anledning för dem att inte göra det. Och du, den där cementbilen, han bara svängde ut. Och den här Volvon här då, hallå. Är det du där bak som håller på att stångas? Ja, det är jag som blinkar nu, ser du det? Jag ser det. Lita på det. Det hittar helhusknappen så jag kan inte... Och han bara bromsar under omkörningen, hallå. Gasa på Volvo, jävel. Jag ska ha matsan. Flytta på det. Det dykt upp lite nya grejer. Jag körde ett quick mission här. Är det där du? Ja. Jag körde, då fick man så här speciallastbil med dubbelsläp. Det var ju skitknäppt. Wow! Kan jag svänga in här till höger? Jag ser inte dig i backspegeln. Jag har svårt att... Skulle blinka med helljuset, men jag har ju inte mappat den knappen uppenbarligen. Så. Oj, det här kommer det tydligen trafikljus. Folk står still, ser jag. Ja. Började bromsa igår. Jag hör dig där bak. Väglus där framme. Jaha, oj, det var de här intervallen. Vad? Det är som intervallet utanför. Nej, det är inte den här. Det är en korsning här utanför mitt kontor. Som den, det är helt ok. Men hallå. Vad fan? Men det finns en nej men för helvete, han vill inte ens över på den vändan. Ja. Men det finns en uppe vid en korsning längre bort här, där intervallet, det är liksom, det är alltid samma. Och det är så jävla konstigt. Man bara står och väntar som ett nöt i minuter. Och bara så här, hallå? Och det kommer liksom inga bilar. Även om det är mitt på, i natten och du är på väg hem, så kör den aldrig över på känsel i backen. Utan den bara, jaha, här står jag. Ja. Så ställer det ju bara så där. Och en del ställen är ju som min absolut matkorsning. Stockholm är ju Viskanstull vid hotellet där. Aha. Där är liksom, det kommer bilar från tre håll. Alla kör ju rakt ut i korsningen när de ska rakt fram. Och sen fastnar de, för det är jättekort till nästa ljus. Nej men vad fan! Du kommer inte, jag inte över från sidan. Wow! Men det är så här, jag fattar inte att man inte kan köra ut om det inte finns plats på andra sidan. För de tror att någon annan ska smita före då. Mm. Kul. Där kommer typ en bil fram. Grönt. Men du vet vad jag ser? Jag ser en järnvägsövergångsskylt här fram, så kanske vi får lite tåg. Ja, kan jag hoppas. Hoppas det blinkar rött, hoppas det kommer igen. Och det finns någon simulatorgud. Du kör. Jag har tryckt på gasen för länge sedan. Right lane ends, jaha. Och här är det här stoppet. Ja, vi ska merge här. Ja, men då kan ju inte den här lastbilen... Är det du? Nej. Nej. Jag stannar faktiskt för att släppa in mig, schysst. Men vi har någon... Ursäkta, något mellan oss. Den här järnvägen! Du är bakom mig nu, eller? Ja, det är bilen mellan. Okej. Det var väldigt ljust, hörru. Eller mörkt, menar jag. Ska vi säga. Oh, ja, det gör det. Jag hittar inte helljuset. Helljuset hjälpte inte, kan jag säga. Vad är det för hastighet här då? 85, står på GPS. Ja, där! Nu är okej, nu är jag med. Det var lite mysigt, jag tror att jag ska börja spela här igen. Alltså det var ju det som... Jag gör så här. Är det här avfart? Nej. Det slog mig när jag körde Euro Truck nu sist, att det var så här, jävlar, det är ganska mysigt ändå. Okej, ska jag... Nej, jag ligger i fel fil! Men du, lilla bilen! Flytta på det! Gud, jag höll båda på... Båda rakt fram. Jag höll på... Nej, de inte. Oh, shit! Nej! Stod han still? Ja, det var för att... Gasa nu. Jag höll på att mosa honom. Jag ringlar över hela vägen här. Jag är den som körskolan var här förut. Ja, jag gjorde inte det som man ska göra. Jag planerade inte min kör. Men nu hörde du Camaron! Du kan inte bara bromsa in i 19 miles per hour från ingenstans. Vad fan.
3 axles or more, 55 stod det här, okej. Okay. Oj, de här vägmarkeringarna minns inte jag. Ursäkta, jag vet. Ska den här gå ihop eller? De här Route 80 och sånt. Men vi ska inte hit. Ah! Får nog byta fil. Du, det var på könet. Långt till Sacramento, det kan inte vara så jävla långt. Det ligger väl jättenära. Där, Sacramento City Limit kommer. City Limit. Jag kommer ihåg de här sessionerna med både det här och Eurotruck och bara sitta och lyssna på countrykanalen. Och bara, det är så mysigt. Jag gjorde ju nästan i princip samma sak i GTA San Andreas. Tog countrykanalen. Det gjorde jag också faktiskt, K-Rose. Körde lastbil på små vägar. Liksom ja, exakt! Ja. K-Rose. Hey, good looking. What you been cooking? Dagar. How about cooking something up for me? Eller Hank Williams gamla... Ja. Jag har en spellista nu. Är den offentlig på Spotify? Mats Farming Simlista. Eller den heter nog Country for Old Men heter den. Åh, en Ford Victoria! Vad klassiker. Ja, då hoppas jag att Mats... Då vill jag ha svar ifrån... Vänta, jag måste svänga. Jag tror att vi ska av här. Alpa Curver ser ut som. De här gula pilarna var en liten hint. Jag antyder, ja. Vad fick jag? Du har gjort en avbetal. Exakt, är du ner nu? Ja, det gjorde jag. Okej, jag vill ha att i kommentarsfältet, om du går in på Spotify och letar efter Country for Old Men, Mats spellista för Farming Sim. Om du hittar den så vill jag veta. Och hittar du den inte, då skickar Mats länken sen så delar vi den hemligt till Patreons. Det är vad ni får, vad ni betalar för. Oh, nej, du bromsa. Det kommer bli... Oj! Jag repar lacken på ditt släp lite. Nej! Oj, är också sakerna jag säger nu för tiden när jag försöker resa mig upp. För den åldern har jag nått. Oj! Okej, okay, jag ser inte om det är... Är det grönt nu? Jag ser inga ljus. Ja, det är grönt. Det är röd, så den här borde vara grön. Kommer jag få en red light här för att vara långsam. Mats Red Light District, Nylund. Kom igen nu är vi alltså i Sacramentos förorter här. Ja, det... Men alltså... Det är ju inte... Alltså, ja, det ser åldrat ut spelet, men... Speciellt i mörker, som alla såna här spel, när man döljer skavankerna, så skapar det ändå en känsla, eller har jag fel? Nej, det är lite fint, det är det. Det gör det tillräckligt bra, det gör det behöver liksom. Ja. Och det var ju verkligen när man köpte Sverige och åkte igenom det i Eurotruck första gången. Då var det så här, wow, det gör tillräckligt. Det är, liksom, det är ju inte Sverige, men det fångar känslan av det. Exakt. Jag är jävligt bra på det. Jag provar. Och du, jag var tvungen att ta ut den ordentligt. Kommer ambulansen här också, akta. Oj, okej. Här gick bra, kanske. Kanske? Ja, de var nära till sjukvård om det inte gjorde, eller? Du med någon head tracking eller något? För jag har bara poppat upp speglarna på skärmen istället. Nej, jag vrider kameran för att titta i spegeln. Jag tog bort mina speglar faktiskt. Men gillar att ha dem där, det känns. Kan jag bara kasta ett öga på dem? För du, man kör bil på riktigt så vänjer man sig vid att liksom alltid kolla speglarna på tionde sekund liksom. Men har det här sån här eye-tracking? Jag kör BMW, de har inga speglar. Har det här spelet eye-tracking? Vad heter det? Toby? Vet inte, men Toby funkar väl med allt. Vad Toby funkar med? Mats har inte det fått funkar med The Hunter, det var där jag just provade det första gången. Så att du liksom... Oj, stoppplikt, okej. Okay. Det var ju ganska imponerande, du liksom tittar på ditt... Oh, okej. Okay. Titta på ditt sikte så blev bakgrunden suddig och tittar du bredvid siktet så... Skarp. Det var det är ju coolt. Oj, där stod en krockad bil. Såg du det? Den röda där. Ja, jag ser. Oj, samma leveransställe. Det verkar ju som det funkar här. Det var ju jätteroligt. Men det som verkligen slår mig är hur stabilt det är. Jag har inte sett dig skutta speciellt mycket. Om man säger så. Nej, det är ju klockrent. Alltså, vi har förmodligen jävligt låg ping eftersom vi sitter liksom en mil ifrån varandra. Ja, det är sant. Ursäkta, jag har bråttom. Välja. Ja, jag kan köra igenom dig. Aha. Du står och våfflar. Våfflar. Titta, basbelöning. Ja, men titta. Då, sorry, I'm in a hurry. Fick jag? Jag fick en level. Nej, jag fick inte en level. Det är en pixel kvar. Ja, jag är nivå 8. Entusiast det. Det är ju perfekt för oss. Traktor.
Har du hittat en ny? Sacramento, gå till Sacramento, vi kan ju fortsätta därifrån. Ja, ja, ja. Sacramento, Santa Cruz, traktor. Sacramento, Santa Cruz, varför? Va? Är du Sacramento? Snabb jobb. Jag har en skördetröska till San Diego och sen har jag... Där ja! Sacramento... Nej, där är... Vad sa du? Sacramento till... Santa Cruz. Nej, jag har en till Barstow, en traktor. Kanske har sorterat... Jag har pris. Pris där. Fallande har jag. Någonting till Barstow. Jag vill ju ha den dyraste för jag vill ju ha pengar. Ja, ja. Men har du någonting till San Diego? Ja? För den dyraste har jag en skördetröska till San Diego. Jag tror jag är för låg level för att San Diego. Okej, vilken är den högsta du har då? Mjöl. Mjöl? Men det räcker ju med om vi åker till samma ställe. Så vilket är det du tjänar mest på? Ja, det gör det väl i och för sig. Vänta, ska vi se. Det var... Men näst mest är traktorn till Santa Cruz. Traktorn till Santa Cruz. Det är nog roligare än Redding, tror jag. Okej, okay. Ja, men då tar jag också. Vad har vi Santa Cruz? Det bästa jag har till Santa Cruz. Ja, men då har jag grönsaker till Santa Cruz. Och jag har en traktor, så... Ja, jag ser inte dig nu. Men det gjorde jag inte sist heller. Kör mot utgången för att se. Jag ser inte din lastbil, men jag ser... Och du står på andra sidan kåken. Ja, där! Du är nog till höger där, ja. Hoppar vi in. Och du, den var träporr på den här inredningen i den här bilen. Träporr? Ja. Alla som bara, björkal. Jaha, ja. Då kör jag runt och kommer efter dig. Gud, jag kom på att jag skrev en countrylåt till dig om det här. För många år sedan. Vänta, jag ska se om jag kommer ihåg texten. Kära Mats Nylund, jag tror jag hatar dig. Det är någonting vackert du har lurat på mig. Na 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 da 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 da. Jag hade förträngt dig av uppenbara skäl. I Euro Truck Sim 2. Det är för traktor, det ser ut som en Valtra, men det kan ju kanske ha dem i USA. Kommentera, har Mats fel kring traktormärket? Modligen. Men den är ju blå, eller? Nej, det kanske är ljuset. Ja, den är nog blå, ja. I alla fall ser det ut så härifrån. Ja. Nej, han är bakom en buss. Ja, jag såg det. Den svängde ut precis. Men du, här är vi ute. Men varför är det så jävla tidigt hela tiden? Helvete. Det är ju dyngcykel. Ja, jag vet. Jag vet, men jag vill inte ha det så. Oj, rödljus snart. De är duktiga på att varna. Stopp, ahead. Ja, sen stannar laglydig människa. To Interstate 5. Okej, okay, ja, det är dit vi ska. Och vilket härligt blinkersljus. Jag går igång. California, stopp. Oj. Motsvarigheten till California stopp när man liksom stannar nästan. Aha. Markerat att man hade kunnat stanna om man ville. Gud, nu är vi ute på vischan. Är du med ut? Jag är med ut. Jag är bakom dig. Jag kanske lägger mig lite till vänster så du ser mig i backspegeln. Och han blinkar tillbaka Volvon, stackaren. Han blir skitsur. Vad blinkar du på mig för? Jag har jobbat nattskift för fan. Volvo är dyra nu, så det var något mer. Hur understår du dig? Ja, så var det. Och du bara tar den på volley, ja, det gör jag samma. Var det stopp där också? Nej, det var det inte. Men det var... Åh! Jag tror... Ja, titta. Titta, Mats! Du är på väg. Någonstans. Jag måste erkänna någonting. Ja? Det här är mycket mysigare än vad jag trodde att det skulle vara. Det är nästan lite för. Börja fan komma in i det nu, det är obehagligt. Nej, varför öppnar vi den här burken igen? Den var stängd och förseglad i 8 år. Ja. Och vad händer? Det känns som att du kommer fångra det här. Jag har redan börjat. Och titta, solen börjar gå upp. Ja, fint. Så ja... Oj, vad fint. Alltså det är enkel grafik, men det är inte dålig. Exakt. Det står en buss och brinner, eller dyker i alla fall. Va? Ja, det gjorde den. Okej. Okay. Ska kolla min
döna vinkel där. Så. Oh, on the road again. Verkligen. Vad är det för hastighet här då? Är det 55? Så. Kolla GPS. Ja just det, så var det. Jag vet att min handkontroll skakar när jag kör över en Rumble Strip. Ja visst gör den det. Men nu åker jag fortare än vad du gör, för jag närmar mig långsamt. Ja, ja, jag ligger också på 55, men det... Jaha, du skuttar din bil fram, okej. Okay. Jag är lite osynk kanske. Då. Kanske. Ja, fast i övrigt så är jag, tycker jag är imponerad. Ja. Men det är ju någonting sånt här jag skulle vilja ha, fast med Trains in World, och det har de väl pratat om? Det är någon form av online-värld. Ja, eller så här. I höger. Eller? Jo, nej. Ja, jo. Eller? Och akta bilen! Nej, Mats! Du mosar honom! Ja, jag kommer av. You killed a family of five, but I'm on time! Nej, men det jag skulle vilja se... Jag tänkte ett Trains in World, och vi kan köra en resa där en av oss är lokförare och den andra bara guard. Och bara sitter och åker och stänger dörrarna. Ja, det vore fan kul. Tågvärd, utrotligt sotad art. Nu säger han att vi ska åka bakåt. Hur hänger det här ihop? Vända, det är det vi ska göra. Ja, men vad åkte vi fel? Nej, det tror jag inte. Vi följde ju pilarna. Ja, jag hinner över. Oh, på gult. Oh, du, den rattutslaget kanske. Du är med rött, eller? Nej, I wish. Jag har sagt det, om simulatorsöndag exploderar, drömde han, så köper en sån här jävla tåg. Nu måste jag köra mot rött, annars hamnar jag efter. Men ja, visst, man får väl köra rött på höger i USA? Ja, just det, stater. Kalifornien i alla fall. Ja, här fick man det. Nej, men då köper en sån här jävla tågkontroll, alltså. Det vore jävligt nice att testa. Tågkontroll, ja. Då kan de fortsätta titta ännu konstigare på mig på det här kontoret jag har. För de undrar redan vad fan jag håller på med om dagarna. Det är så möjligt. Alla andra kontor. Skrivbord, dataskärm. Skrivbord, 16 spelkonsoler, 2 skrivbord, 8 skärmar, en tjock tv och en LED-strip som blinkar i Sonic the Hedgehog blått. De bara... Ja. Du kan vara den minst normala på ditt kontor alltså. Oh yes, den pokalen. Den är ingen som rör. Köket går upp. Oj, det kommer en bil. Du kollade inte din döda vinkel, hörru. Han körde om mig på insidan här. Och du kollar den här röda jäveln. Jösses. Men ska vi av? Nej, vi ska inte av här. Vi kanske körde åt fel håll, jag vet inte. Jag vet inte alls. Eller så var bara vägnätet. Det kan ju ha varit att det var några vägar som inte fanns som vi hade behövt. Som fan. Det är DLC. Ja. Det finns ju massor av DLC också. De kommer bara med att göra hela USA och förhållas. Shit, det vore jävligt. Ja. Alltså, ja, tycker du som tittar på det här att vi ska... Oj, min farthållare hjälpte inte mycket där. Att vi ska expandera USA så tar vi hemskt gärna emot hjälp till det. Om du har möjlighet. Och vill du inte använda Patreon så finns det ju en sån där... Man kan bjuda oss på en alkoholfri öl eller en kaffe. Eller så finns det inte de här såhär nej, det har inte vi. Det är inte vi tillräckligt bra för såhär supertack på YouTube. Supertack? Ja, man såhär donerar pengar via genom att såhär, tack för innehållet du gör. Men den här kanalen inte kommer aldrig nå upp till den nivån. Inte kvalificerad. Nej. Du flyttar på dig bil. Jag blinkar för att se vad han gör. Nej, ingen koll. Jaha, är det här exit only? Vi måste byta. Ja. Ja. Shit, och det kommer en jävel här. Oh, vad du var tajt på där! Rallybyte. Oh, jag var samma här. Jösses Samaria. Ligger han i 55? Hoppar han här. Börjar köra om. Åh, vad säkert det går. Oh. Nu ska vi se, du är på väg mot San Francisco, du är på väg mot kusten i alla fall. Ja, då kanske vi får se lite hav. Ja. Havsutsikt. Ingen aning om hur vår färdväg ser ut nu. Nej. Helt fil här.
Nej, men det är som du säger, det är enkelt, men det är så funktionellt rent grafiskt. Och det de vinner på, tror jag också, är det faktum att målgruppen kanske inte alltid har den fetaste feta datorn heller. Nej, precis. Jag vet en... Nej, då fångar ju känslan, men nu har jag inte kört exakt just den här vägen, men det här känns ju som Kalifornien liksom. Ja, men precis. Och till och med, jag tror min svåger vid något tillfälle körde det på en gammal ThinkPad för att han tyckte att det var kul. Det, liksom, det vinner det... de ju också på. Alltså det finns väl säkerligen inte få lastbilschaffisar som kör det här på kvällarna i hytten på sin laptop. Nej, det har vi slagit, tjenare, det har vi slagit fast under alla år. Vilket är fascinerande. Fartna lite. Nej, det blir en här. Och här är ett bil från Home Depot. Ja. Oj, oj, oj. Jag slängde mig över utan att kolla. Åh, ja, men du kan ju inte börja bromsa så där mycket. Okej, han ledsnade, tror jag, den här vinröda. Han kommer nog köra om dig på typ... Åh, vilken underbar bro! Ja, det är väl... Vänta, nu är det Bay Bridge. Det lät som en gammal baseballspelare. Det är väl en bro från över till Treasure Island och sen till en till San Francisco. Njar, Treasure Island! Åh, det är någon som har satt en räfsa i bron. Lövräfsa. Måste ha Bay Bridge, jag är inte helt hundra, men 20 år sedan var där. Det är bra. Börjar likna när jag och min fru åkte till skolan i Skåne för första gången. Vi bilade dit och fick, och det här var då 2003, så bilade vi ner och hennes pappa var, ja men ta den här, det hjälper. Så fick vi en vägatlas från 1976. Och det var inte ett skit som stämde. Och Josefin, hon körde, vet jag. Och så fick hon panik innan. Jag kommer inte ihåg var det var någonstans. Men hon bara, vad ska vi nu då? Jag vet inte. Hon bara, men rondellen här. Jag bara, det här är en kostig på den här kartan. Vi är så här för sig, vi måste ha åkt fel. Det måste ha funnits en brakare väg. Eller hur? Men åh, okej, han svänger. Jävlar, alla bara svänger. Alltså svänga höger på rött är ju inte... Det är ju inte supermärkligt egentligen. Nej, det är ganska rimlig regel kan jag tycka. Men det skulle nog... Ja, jag vet inte fan om man skulle kunna implementera det här. Och förutsatt att folk ser sig för och inte meja ner fotgängare och cyklister och diverse löst folk. Okej, nu kommer dagens gubbrant. Med dagens ungdomar som sitter och tittar i mobilen och kör, så kommer ju det inte ske. Det är i och för sig sant. Och där steg medelåldern på våran tittarbas ytterligare 5-7 år. Snart är ingen som lever längre. De visar det här som underhållning på hemmet. Jag ska försöka sälja reklam sen. Vår huvudsakliga målgrupp är alltså män 65 till döden. Okej, ja, vi har den här. Påminnelse om prostatakontroll. Och har du kiss... Nu körde jag mot rött, men så får det vara. Åh, då kan ju inte du stanna mitt i vägen. Det kan jag väl, det är rött. Ja, men inte du, den här... Ska det vara 50 minuter? Jag tror det är kört. 50... Va, 1 timme och 20 minuter har jag på mig. Just det, vi har olika jobb. Oh, då får du spida på lite, Mansan. Jo, det är inte att vi hinner... Oj, den här svarta skåpbilen, han lackar. Så? Han bara drog ut. Är du? Han är ut som en Walter här. Det är ju inte John Deere som alla bönder i USA har. Ja, just det. Det var väl en av låtarna i GTA-soundtracket också som jag tror syftade på den. För den var där. Dear John, please John, please now come home. Guess that's what the letter said. The letter that Johnny Walker read. Dun, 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 dun. Ja, det låter ju lite så. Men Dear John är ju ett uttryck också för... Ja, just det. Brev liksom. Det har ju faktiskt åkt på riktigt, fast det är ju lite längre vägen här. Aha. Ja, den här blåa är alltså en sån här tulldosa.
Ja, det måste det ju vara. Det är därför vi inte behöver stanna. Den här vägen har ju faktiskt åkt på riktigt. Ah! Gånger. Det ser ut så här. Lite mer polygoner i verkligheten. Ja, jo. Det är... Jävlar vad kurvigt det är! Åh, sluten! Åh, han fick bromsa! Du ska vara glad att du jag kom på bra humör. när jag och brorsan var små och vi var hos farsan, då drev vi flera gånger konvoj med Chris Christofferson. Det är lastbilschef. Jag börjar förstå varför du är villig att vara med på det här skiten. Oj, det är ju här! Här! Vad är vi här? Jag är här i alla fall. Va? Jag är här? Men vem är du? Oj, okej! Okay. Nej, jag ska inte hit. Va? Okej, okay. Hej då, Mats! Eller så kollar du när jag backar. Du, jag har en tid att passa. Jag har bara 38 okay. minuter på mig nu. Men då kan jag passa på att backa här när jag ändå har lite tid över. Ja, jag backar över. Hur fan långt kan det vara kvar? 24 miles? Kan det vara så? 23? Det är ju nydigt. 40 XP extra. Det är klart jag ska ha 40 XP. Living the dream. Jag koncentrerar mig på att inte meja ner allmänna åkdon. Men du kan ju inte börja bromsa. Det är en sån här jävla brake checker. Alltså, ja. Det finns nog ingenting som gör mig så irriterad när jag tittar på så här. Jag och min fru har fastnat för att titta på dashcam-videos. Men du kan inte stanna här. Så dashcam-videos ibland och... Ja. Alltså, det finns ingenting som är så irriterande som brake checkers. Nej. Alltså, det här är skam att du inte fick filma det här. Men du har väl ett Nvidia-kort? Det vill bara spela in och spara. Ja, just det. Jag klarade inte på första försöket, men gick inte lång stund innan jag fick den rakt i något rätt håll. Och titta, och jag hoppar över så jag blir färdig. Plopp! Utmärkt fick jag. Där! Gick du upp i level? Jag vet inte. Jag håller på att lastar av. Så där. Kortis till kanske. En kortis till, ja. Ska vi ta Sacramento då? Då får jag ändå 5000 spänn. Ja, men vi tar det. Jag kör tompallar till Sacramento. Kör en jullastare. Då ska vi se. Du är inte i närheten av mig direkt. Ska se vad du är. Okej, ja, men du är inte långt bort i alla fall. Jag kommer att komma och åka förbi dig alldeles strax. Ja. Så du kan vänta där om du har tid att göra det. Oj, okej, jag måste ta ut den här svängen ordentligt. Så. Du, det var tajt här. Jösses. Åh, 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 åh. Okej. Där. Åh, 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 åh. Du kan väl hjälpa mig lite? Men vad fan? Vad fan är utgången? Runt här eller inte? Okej. Okay. Jag ska inte riva ner skylten. Åh, jag var så nära att riva ner skylten. Jag rev ner skylten. Ingen märkte. Just det, jag har glömt mina lastbilskills, men viktigaste när man kör i tajta utrymmen är ju att använda allt utrymme. Ja, det gjorde jag inte nu, kan jag säga. Nosen mot väggen liksom. Oj, ja, okej, inte mot väggen. Ups. Och var är du? Där är du! Och där fram är du! Trevligt. Vill du ta lead? Ja. Den är lång, det släppte jävligt långt. Knepigt att få runt hörn. Ja, det är exakt den känslan jag hade. Vad har jag så här, 74 hjul längst bak på mitt släp. Det... Ja. Döpte du ditt bolag till förresten? Du, det har jag glömt. Jag tror att det hette som det som... Jag tror att det är en filial till det i Eurotruck som heter One Man 20 Trucks. Ja, okej. Okay, ja. Jag hade ingen fantasi, jag döpte till Truck Me. Du ställde det där, du, ja. Bakom den här blåa lastbilen. Se dig långt där borta. Se om du hör min tuta. Lyssna nu. Ja, svagt. Lät mer som början på en syntlåt. Vi behöver ray tracing, hörni. Ge oss ray tracing. Tänk om de bara skulle implementera det i det här. Då skulle du bara lyfta hur högt bara som helst. Bara sådär, apropå ingenting liksom. Ja, bara, hörni. Vi slängde in ray tracing i American Truck Simulator. Mamma, tackar.
min dator bara, so long, goodbye, auf Wiedersehen, adjö. Snuten ute och trålar med helikoptern. Bängen trålar. Det har vi ju också gjort i något avsnitt, trålat. För fan, vilket skitspel det var. Ja, det var så dåligt så hade jag glömt. Varsågod, du får det i minnet. Ja, tack. Du kan börja gasa. Jag är bakom dig. Okej. Börja, får vi se. Utmjukt. Utmjukt? Det lät som typiskt här, en lastbils... körinstruktör skulle jag säga. Skollärare, ja. Ja, verkligen här. Ja, kom ihåg nu, utmjukt. Läpp upp kopplingen, möt mjukt med gasen. Det påminner mig om det som... Vad fan var... Jo, min körskollärare sa om cirkulationsplatser. Han sa, kom ihåg, in som ett lamm, ut som ett lejon. Ja, det är bra metod för all del. Men det slår mig också att de hade en lång utläggning på så här, en av de här teorikurserna. Så var det en lång utläggning om så här, ja, du vet, många som är ovana att köra bil, va? De är vana från liksom, man styr på en cykel, va. Då har en historia om två, det var en pappa och en son som var ute och övningskörde, va. Och så kom det en kanin ut på vägen, va. Och då reagerade sonen precis som han gjorde på en cykel, du vet. Och ryckte till med ratten och de sladdade av, de dog bägge två. Jag bara... Jag sa ingenting högt, men jag bara, hur vet ni att den här historien är sann om båda dog? Hur vet ni att det var storyn? Jag bara, ja. Det här är så tydligt att det inte är sant. Ja, mjukt och fint. Ja, verkligen, utmjukt. Åkt fram mot Sacramento skulle vi vara. Ja. Vad säger jag, annars är för sent. Ja, annars är vi... Annars är det kört nu. Jag kan inte ta den här kurvan i 50, eller? Eller? Den är ju rätt bra längd på en. Oh, det tajtar till sig, det tajtar till sig. Jävlar. Okej, svaret är nej. Och du, den där bilen kom från ingenstans, jävla Prius-förare. Jag kör elbil. Fuck you. Det är väl en korrekt attityd när man kör den här typen av dieselmonster. Ja, helt klart. Och inte ledig. Ja. Du gjorde en sån. Ingen utav oss gjorde det där speciellt graciöst, men vi gjorde det. Ja. Fy fan, om jag kör på något kommer den här hjullastaren i nacken på mig. Ja, då blir det. Vad säger kiropraktorn då när du kommer på tisdag? Tror jag skulle ha en annan åsikt. Eller skulle du bara få så här sura blickar? Jaha, ja. Nu kommer han med en hjullastare. Det var ju också sånt. Hos tandläkaren för någon vecka sedan. Jaha. Det var spännande. Hade du meddelat, du har nej, men en sprucken tand. What? Så vi måste kolla om den lever. What? Vi kommer göra är att borra utan bedövning och se om du börjar skrika, då vet jag att den lever. What? Jag har jättemycket. Vi måste kolla om den lever. Förlåt, men det säger väl allting om att du och jag, det är... Åh, hjälp, jag ska inte av här. Om att det är 8 år sedan vi gjorde det här sist. När man måste kolla om vissa delar av våra kroppar fortfarande är vid liv. Oj, Mats kommer in något. First trap, Mats. Vi är i alla fall i 30. Åh, hjälp, jag körde på en pinne. Och jag körde på en till pinne. Skada 1%. Tåg där framme, Mats! Jag ser bommarna gått ner! Jag ser det. Ja. Inte här än. Ja, det är ett sånt där långt amerikanskt jävla tåg. Tar en vecka. Kan jag få grönt? Han slutar. Jag hör! Tillbaka. Han måste väl köra Bell också innan plankorsning. Tror där kommer det! Där, ja. Ja, jag ser det. Vackert! Vackert! Titta, då fick de här tågnördarna som stod ut med det här skräpet också sitt. Emulatorsöndag, någonting för alla. Hela familjen. Hela familjen. Åh, sånt där gillar vi. Öga för detalj. Så, jag tror jag kör in a hurry, sådär. Ja, jag kör också in a hurry. Ursäkta, jag har bråttom. Jo. Det är mycket pengar jag och XP fick. Jag är nu level 3 newbie fortfarande. Varför? Har du inga fantasifulla namn på levlarna? Jag har nivå 8 entusiast fortfarande. Är det någon sån här som Hazardous Cargo kan vara kul, va? Är det du ska göra nu?
Nej, men jag funderar på att jag ska ta så skill. Nej, jag kan spara den. Ja, just det, skill och grejer. Men du, det där var ju lite simulator söndag. Ja, det var faktiskt jävligt kul. Är så att du har suttit och tittat på det här och mot all förmodan kände att det var ju ganska mysigt. Det här var bättre än en Interstudio, Nomell och allting. Någonsin. Men om du tyckte det, så fundera på om du vill ha mer. Det finns lite grann. Det finns 8 år gamla videos att titta på. Det finns också en möjlighet att hjälpa oss att köpa nya spel. För det är ingen reklam som kommer hjälpa oss med det. Tack så jättemycket Patreons för ert stöd. Men det är fullkomligt frivilligt. Länkar finns i beskrivningen. Så kanske Mats kommer tillbaka också igen. Man vet ju aldrig. Det känns ju lite som att jag är tillbaka. Ja, men jag vågar inte. Jag vågar inte lita på att det håller. Nej. Jag vet att sist så skrev du att ja, vi kanske gör mer avsnitt. Och det var 8 år sedan. En kommentar jag svarade på YouTube häromdagen. Det gav ju ingen tidslinje liksom. Det var ju bara... Nej, sant. Och gud, jag ser att jag har min gamla profilbild från 8 eller typ 10 år sedan också. Med massa... ingenting har förändrats. Men allting har förändrats. Tack så jättemycket för idag, Matt. Ja, det var skitkul. Vi får nog göra minst en till, känner jag. Ja, jag tror det. Du får väl kommentera, du som tittat, och säga ja eller nej på det. Men jag vet i alla fall vad Mats kommer säga nu. So long, simulator!